not med Recommend Pippi Bakarkaka till Roblox. Idag så spelar vi Stairs of Rage. Okej, man kommer bli tokig i skallen av att försöka. Men jag vill inte ha något. Vi är okej, vänta nu. Okej, så olika färger. Man ska ställa sig på blå. Aha. Hinner vi till nästa blå? Jag hinner. Blå, kom här. Det står högt upp vilka färger som kommer vara kvar. Ska man försöka ta sig så långt upp som möjligt, antar jag. Yes. Och sen så kan man typ hugga sönder varandra med sina grupp, typ kanske, eller man kan döda varandra och liksom göra så att andra människor ramlar ner. Lilac! Var finns det lilac någonstans? Är det här lilac? Där står det, lilac, lilac. Hur är fan till den? Mår det bra eller? Hur långt har du kommit som bäst? Jag ska ta mig upp på lilla puppa grön, yes! Ska du ha lite vapen och slå ner andra? Kill everyone, gud vad coolt. Vad ska levelera dig? Jag vet inte. Haha, jag är så högt upp. Yes, baby. Är det någon som har ramlat här eller? Hur många är det som spelar? Oh, jäklar, det är ganska många. Wins. Okej, okay. Wrench. Nu stannar vi. Stanna på wrench. Tjena, Sergej. Mår du bra eller? Jag mår bättre för jag är längre fram än vad du är. Orange, orange, strik. Stanna aldrig. Vad du? Nu. Oh, jäklar. Jag höll på att springa vidare. Jag vill inte röra dig, herregud, så högt upp! Brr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 r
kraschar och rörar. Men jag klarar det, inga problem. Okej, vi zoomar ut lite så där, det här är bättre. Grön är nästa, yes baby. Haha. Okej, ganska lätt. Men jag vill gärna komma till toppen. Alltså, seriöst. Seriöst, har du nu till nästa? Hur låter det? Och vi är nästan på toppen. Kolla, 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 vi är på toppen. Rör på dig, rör på dig, rör på dig, rör på dig. Yes! Vi kom till toppen. Oh, one win needed. Classic sword, two wins. Aha, som man får bort. Nu kan man börja fighta så smurf i durfa. Okej, nu är det lila. Nu är det det. Åh, oh, vilken busig jag är! Oj, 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 oj! Blå, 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 blå är jag. Blå är min polisbil varje dag. Jag har ett svärd. Na, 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 na. Kom inte nära mig för då dödar jag dig. Stanna, stanna, stanna. Lilla, lilla. Nej, nej. Lilla, lilla. De där klarar sig. Okej, okej, okej. Jag ska ta den här. Vänta, nöda. Hon som är där uppe. Hon är mitt mål. Hon är mitt mål. Orange, orange, orange. Åh, vilken busig jag är! Oj, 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 oj! Oj, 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 jag är så smutt! Åh, för jag har mitt assakon! Där går jag nära dig! Åh, det var nära döden, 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 ögat! Jag vill ha det nästa bästa svärdet. Jag undrar vilket coolaste vapen man kan. Nej, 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 nej! Bra, vänta! Hurra! Wow, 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 jag klarar mig! Yes! Gå, gå! Alltså, seriöst! Han hade en pick and pull! Alltså, what? Vilken... Nu, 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 det var han som dödde. Det var han som dödde. Det var han som dödde. Han som dödde mig. Du ska dö. Dör den där, dör den där. Dör den där! Dör den där då! Alltså, vad är det här? Jag fick ett svar. Hejdå! Kom då, snubben. Kom, ska jag dyra dig. Jäklar, han har ett kraftigt svar. Sota. Sota. Nej, wow! Det var inte nära, men det var nära. Yes, yes, yes. Vi klarade det. Ja, vi klarade det. För vi är asagrymma. Röden är vi alla. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det, men det är bra. Okej, okay. Jag hamnar nog kanske inte nästa. Men jag tar det lite chill. Jag vill komma till toppen en gång till. Sen du ska jag äta min goda, härliga mumsiga till. Ja, det är inte rätt. Yes. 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 Yes, yes. Satan! Han kommer dö! Åh, oh, han klarar sig! Vilken smurf! Vilken rumpig smurf! Grön. Han spelar safe alltså. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Bajsa på honom. Nej! Wow, precis på toppen! Åh, det är lilla bamsirumpa! Det var den här. Okej, okay, vi har två vinster. Då tar den där. Men, kan man inte få den? Jag har ju två vinster. Varför får jag inte den här på?
Alltså nu ska vi se här. En? Men vadå en? Jag har ju två. Vad snackar du om? Varför får jag inte en till för? Ja, det kanske måste liksom resettas. Men vadå en? Vad babblar du om? Jag hade ju en till minst. Alltså wow. Aha. Okej, okay, jag får hålla bajsen så här lite till va. Ett. Nej! Jag glömde ju var man skulle stanna på färgerna. Får jag nu med mitt svärd? Sota! Grön! Yes. Nu ni. Nu måste jag ta mig hela vägen upp igen för att få mitt underbara svärd. Nu du! Nu har jag två vinster. Jag fattar inte varför den förra inte räknas. Men kolla här. Bomb och laserpistol. 10 vinster. Den vill man ha kanske. Eller laserpistol. Va? 50 vinster. Oh, jäklar. Vad gick det nästan man vill ha? Man kan få lite plaga alla. Men... nu ska Minecraft-svärdet ta och hjälpa mig lite här. Nej! Är det någon som vill ha bad? Kom då! Orange, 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 orange. Ah, där är det. Ah! Nej! Vadå? Jag är så rumpa, rubbeli, rumpi. Så hoppar den här. Nu. Ja, ramlade! Vilken liten loser! Vilken liten loser! Där bort är vi någonstans. Det ligger ganska högt upp. Håll koll på färgen! De här. De där nere, de ska jag plocka. Eller vi ska komma upp lite grann först innan vi ska börja. Innan vi ska börja trolla med människor, då vi väntar här. Kanske här är ett bra ställe. Det är någon som kan komma hit. Alla bara ramlar hela tiden. Varför ramlar alla? Kan ingen bara stå still? På färgen, som de ska. Lilla... Nej, jag fokuserar på dem och så glömde jag. Alltså gud, vilken rumpi, det dumpi, dumpi, dumpi. Jag är orange, orange, orange. Gud vad jag är dum. Och jag älskar det så mycket för att busa det är kul att stå på den. Håll koll på färgen och de andra. Sen kan du gå döden döden. Det här ska få sig. Och den där lilla smurfen klarade sig bra. Åh, han hade superfötter. Lilla. Lilla. Jäklar, han var snäll. Han hade spiren. Okej, han vågade chansa. Nu är det min. Jag fick karava, jag är busig. Nu, fight. Svärfight! What? Den där är ju... Har du köpt någonting med Robux? Alltså herregud vad jag håller på att smurfa runt. Det här var ju för roligt det här spelet. Nu räcker det.